Källarvarning. Våning 3. Entrévåning. Skit, jag måste gå upp åt. Filmar du våra lokaler? Ja, hissar i alla fall. Fan, jag glömde upp paketet. Jag skulle lämna. Ska du åka upp eller? Ja, det ska jag. Ja, inget annat som inte syns. Så. Dosa. Vi hörs på telefonen imorgon. Så, hej då. Hej, hej. Lame door operator. Built by BPA. This one doesn't state it, but here.
you doesn't is unstable on this. Apparently all floors are locked off in this elevator. So I can actually not reach anywhere in this one. När de stängs så trycker jag. Ja, då trycker du upp.